Ja, det är Yuki Yuka. Och i den här videon så tänkte jag göra en typ, en hall är det. Det är en H&M-hall, en klädeshall, tror jag ska kalla den. Från H&M då. Det är 3 stycken plagg som jag tänkte visa nu. Och det är inte jag som har köpt dem, det är min mamma som har varit jättesnäll. Som har köpt dem till mig och jag ska försöka komma ihåg priserna. Jag kollar inte direkt. Men i alla fall så sitter jag lite längre bak också för att jag ska kunna visa plaggen liten stund. Snabbt. Så, alltså ledsen att jag håller på med mitt hår. Jag måste bara fixa till det. Det första plagget är en sån här det här är en tröja. En sån. Det är en helt vanlig tjocktröja med det här mönstret, ifall ni kan se. Ja, det kanske ni inte kan, men den är i alla fall superduper fin. Det är 199 kronor, 200 kronor alltså. Den i alla fall. Det andra plagget, det är ett linne. Och det är också från H&M. Extra smal, ifall ni undrar. Men den ser ut så här. Är det det? Och så är det såna här. Det är längre på sidan. Ni kommer se snart när jag lägger in en video. Men den ser ut så här i alla fall. Och det är typ blommönster. Och så är den superduper snygg. Dock så är det här till en vuxen kvinna. Så den åker ner lite långt ibland här fram. Nu är det bara att dra upp den lite grann. Men det här plagget i alla fall är superduper snyggt. Jag tror att det kostar 99 kronor. Något sånt. Det sista plagget, det är ett par byxor från H&M. Och det är såna här stjärnor på och så är det sånt här stretchtyg. Alltså det är inte riktiga jeans. Det är liksom mjukisjeans. De är väldigt sådana här stretch-saker. Det finns inga knappar eller något sånt. Utan det är bara vanliga stretch. Och de var ut så. Och de har en väldigt det är väldigt, jag vet inte hur jag ska säga det här, men rumpan är väldigt snygg i dem. Och det kanske låter jättekonstigt, men ja, det är jättesnyggt. Och de är bara skitfina och smidiga. Och jättesnygga. Och lätta. Men de kostar ungefär 150 kronor tror jag. Något sånt. 150-200 kronor. Någonstans där. Okej, men det här var min lilla haul för idag. Så är min lilla video för idag. Så hoppas ni gillar min... Hoppas ni gillar den här videon så syns vi i en annan video. Hej då!